hoppas det är jättebra med er. Mattias är här. God morgon. Ja, alltså vi startade direkt från köket. Det är nämligen så att Mattias ska göra... Vad ska vi göra? Pancakes. Pancakes, frukost, som vanligt! Woo! Nej, men det är... Ja, jag ska göra de godaste pannkakorna nu eftersom att vi ska på tur idag. Ut på tur. Vart ska vi då? Det får du berätta. Okej. Idag så är dagen då vi åker till Gran Canaria! Yeah. Nej, så att vi har vaknat i morse. Nu ska vi äta frukost då. Så här har vi packat. Här är min fina resväska. Här har jag lite handbagage och lite sånt där. Alltså, jag är perfektionist när det kommer till att jag måste... Alla så här, vad säger man, våta produkter, eller inte våta. Alltså, alla flytande produkter har jag lagt in jättefint i så här en påse i, för varje produkt. Alltså, ni ser ju hur det ser ut. Så här har vi lite sånt där. Lite handbagage. Mattias resväska. Så att vi är helt enkelt extremt redo för det här. Alltså idag åker vi. Idag så blir vi alltså hämtade av Mattias mamma. Som ska köra oss till... Var ska jag köra oss till? Till Avesta. Till Avesta. Station. Och sen därifrån så tar vi tåg till Arlanda. Och det är roliga idag också för min del att det kommer en snubbe och tittar på min lägenhet. Så jag hoppas att... Att man kan få den såld medan man är borta på semester. Lyx. För att lösa sig det mesta när man kommer hem liksom. Ja, askul. Nej, så nu ska vi i alla fall käka frukosten. Kolla vad gott det ser ut. Alltså älskling, du är så jävla grym. Thank you. Alltså det ser helt underbart ut. Så nu ska vi damma i den här asgoda frukosten. Och sen så ska vi väl börja typ fixa oss. Ja, precis. Och så hoppas jag kommer få paket idag också. Ja! Okej. Nya saker med resan. Exakt. Så nu börjar vi äta. Vart är du någonstans? Landa. Det var ganska stressigt hit. Vi har mycket tid på oss här dock, så det är väldigt skönt. Ja. Men vägen hit blev lite stressigare än vad vi hade tänkt. Vi körde så här sista minuten packning, vägde väskorna och sånt. Men vi har checkat in alla väskor nu. Vi har bara med oss det här. Nickys outfit är fan on point alltså. Kolla. Louis Vuitton-väska. Sko. Bam. Och jag har på mig mitt mjukisset som jag fick av Nicky. Och mina fresh Nike. Så det känns bra. Och min douchebag. Så det känns bra. Så här lite mysklädda typ. Ja, riktigt mysklappad. Nu ska jag som Nicky när hon vloggar. Hon vloggar så här för att hon är lite kortare med liksom så här. Så jag blir ju här liksom. Så blir så här. Okej, men nu är det nämligen så att vi ska försöka hitta något ställe och käka på. För klockan är snart. Klockan 7 åker vi ju. Ja. Så kommer vi hem fram ganska sent så det är nice. Käka middag. Och vi väntar då så länge på min resterande familj. Som är på väg, men de är sena såklart som vanligt. Så? Ja. Nej, så att vi väntar på dem och så ska vi väl äta och sen köpa lite snacks och sånt. Men vi återkommer, vi letar efter käk då. Okej? Nu har vi valt ett ställe. Vill du berätta vart det är? McDonald's! Nej. Vi har valt faktiskt att gå till Babambam Taco Bar. Taco Bar. Taco Bar. Ja, fan, det ska bli gott. Ja, det, men så vi tänkte att vi skulle gå nu, eller vi har gått nu till Taco Bar och så kommer... Jävla ljuset. Ja. Och så kommer familjen hit snart. Så det är as... Så. Det är as nice att familjen kommer hit snart. Nu har vi maten så nu ska vi äta direkt. Ja,
flyga nästa år. Nu har vi kommit fram till Gran Canaria. Och ja, det är väl skånskt eller? Nej men alltså såhär, vi hade lite strul med rummet för att jag har ju varit på det här hotellet många, många, många gånger. Och därav så vet ju jag exakt hur fina rum de har. Så Nicky gled in och bara såhär, Matte har inte bokat sviten! Matte! Har inte bo... Alltså jag fick skit nu. Nej, absolut inte. Nej alltså såhär, när vi bokade den här resan så det här hotellet är rent utav svindyrt. Och då kände väl jag att när man betalar så här mycket pengar för ett hotell så borde man ju få ett superfint rum. Och första rummet vi fick var verkligen så här nej. Alltså det var verkligen såhär, jag har varit här många gånger och det var verkligen nej. Så då så gick vi upp till receptionen igen och sa att vi inte var nöjda. Oh shit vad rädd jag blev, oh my god, det hängde i morgonrockar där. Oh jag tror någon har rullat in någon jävel i matta eller någonting. Oh. Fuck! Jag tror man rullar in någon i matta och stoppar in i garderoben alltså. Så i alla fall, nu efter att vi har kollat på flera rum så har vi fått ett rum som i alla fall duger. Men de ska ändra för att det är så två enkelsängar som de bara satt ihop. Men vi sa till dem att vi vill gärna att de ändrar så att det är en dubbelsäng. Så att man inte, alltså om vi ska ligga och mysa i mitten så kommer det ramla ner. Oj. Okej, så jag tänkte i alla fall visa rummet lite fort. Nej men lägg av. Men som sagt, de kommer ändra så att det blir en dubbelsäng. Ja, men jag tycker fan det är fett mysigt. Ska du visa rummet då? Ska jag göra det? Ja, börjar vi här då. Okej. Du får börja utanför här. Okej, tack. Då tar jag med. Nej. Så. Jag vet inte om jag öppnar lite. Det är Nicky. Välkommen. Klockan är 2 på natten, vi är lite trötta. Men här var det svit, som inte är på svit, det är svit. Ja, vi ser. Ja. Badrum, alltså jag har ju inte sett det själv typ. Badrum. Här. Det är rätt nice. Så här. Det är mörkt här ändå. Så man kan tända så om man vill. Så eller så kan man vara lite så här low key och sitta i mörkret. Om du vill sitta och skita i mörkret. Ja, men... i ditt fall. Liksom. Så där är då bara, eller toaletten. Mm. Och här är... här kan jag ju massa fina silhuetter till dig. För att sängen ligger bredvid. Så på morgonen när jag går upp kan jag göra lite silhuetter till dig. Man kommer se så här rumpa där på. Okej, så det här är alltså badrummet. Faktiskt. Det är två handfat, ja. Ganska basic badrum. Ja. Mm. Och här... och sen, här hade vi den, ja fortsätt. Eller garderoben, här. Äkta krokodilskinn från Australien. Ja. Handgjort, slaktat. Här har vi sängarna som de omtalade sängarna. Som de inte vill att vi ska vara i närheten av varandra. Precis. Som du sa, separationsresa. Så ja, så ser det ut så. Ja, alltså det lämnar lite tavlor. Gamla skepp där, ja. Och sen så ser det ut lite så här med tv och lite sån där minibar och ja. Jada. Men nu kommer du måste börja med att tända ute först. Hur fan gör man det då? Det kanske är där. Nej. Kan man tända ute? Ja, där! Ja. Det hände inte ett skit. Men då kör vi ut det här till mitt hörn. Det är lilla badbaljan. Så här. Det här jag kommer sova i natt. Ja, så vi är ju då i Gran Canaria, men om man inte vill kanske bada i poolen där så har vi ju en jacuzzi som vi tänkte. Det är tur att jag är så liten och snäll. Ja, om jag sitter här i mitten så får jag plats. Så där. Ja men tack. Nu har jag fått lite mer plats. Så vi har alltså då två solstolar och sen så har vi en jacuzzi. En liten jacuzzi. Och där är ju då vattnet. Precis. Faktiskt. Så det är jättemysigt. Ja, men jag tycker att det ska bli skitbra. Sen så, vi kommer ju på natten, vi är trötta. Alltså, så fort solen lyser imorgon kommer man få en helt annan känsla såklart. Sen så tror jag våra föräldrar bor typ här under oss. Är det så? Ja, kanske inte riktigt precis under, men... då blir det bara tyst då. Alltså när man pratar på natten. Ja, ja. Prata hemlisar. Prata bara väldigt högt. Prata hemlisar. Ja. Ja, men så att våran plan nu är väl att vi ska...
typ gå och lägga oss på en gång. För så här, klockan är typ 2 på natten och vi är fett trötta. I Sverige är det 3 till och med, så vi har varit uppe länge alltså. Så att planen är nu bara att byta om och gå och lägga sig. Yes. Fort. Jag ska ta en dusch. Mm, jag med. Så ja, hoppas den här resevloggen blev okej då. Det har varit mycket fram och tillbaka alltså. Men så är det man reser alltså. Det är... ah, alltså allt, ska, allt ska inte gå som det ska. Nej. Då, då är det något fel. Mm, det är den, så att ja, nu är det dags att sussa. Ja. Så, eller älskling, vi säger väl godnatt här. Vi säger godnatt. Godnatt. Aj!